Hej och välkomna till en video som berör väggbyte i en hästtransport. Här har vi vår hästtransport och väggarna är dåliga. Golvet är bra, men frågan är om inte vi byter golvet i alla fall. Nu när vi ändå håller på. Men väggarna är ju ingen höjdare, det ser man ju här. Det är helt måkigt. Så att det ska vi byta. Och då har jag redan börjat lite. Det här får bli en serie för det kommer att ta ett tag. Här har jag rivit dörren och framänden. Och det är ju här, framänden och dörren. Just nu håller jag på att plocka bort dem. Och det är de som håller golvmattan. Jag har lossat 3, men den där behöver jag hjälp med. För då får man vara en inne och en ute. Jag vill gärna behålla den här transporten för den är väldigt bra lastmässig. Lastmässigt för jag lastar 1350 kilo i denna på en enaxlad släp. Och vi har redan bytt. Om ni har tittat på tidigare video så ser ni att vi har bytt axeln på den. Som gick åt helsike förra året när vi hämtade hästarna. Så att därför ska vi göra i ordning denna nu. Sen har vi lite mer jobb. Och det är ju här uppe. Vi har ju själva taket som ser för jävligt ut, rent ut sagt. Men det löser vi genom att rengöra det och måla det. Men nu kom frun och ska hjälpa mig att ta bort den sista skruven som håller golvet. Så nu gör vi det. Och så får vi återkomma när vi har fått bort golvet. Och här sitter ju med popnitar då. Gör det. Nu ska vi se. Nu har jag en del popnitar på borren. Ja, det går nog då. Vi borrar bort dem. Nej, det går inte. Då är vi klara för dagen. Nu har vi rivit ut golvet. Det skulle vi inte riva ut egentligen, men jag kände det var bra i mitten, men det var rätt kexigt i kanterna. Så att om vi nu gör i ordning detta med att byta väggarna, och de ser ni ju behöver definitivt bytas. Så att om vi ändå gör det jobbet så byter vi golvet också. Axeln där nere som ni ser, den bytte vi förra året om ni har sett den videon. När den ramlade ihop, axeln gick av när vi körde hem hästarna. Så det är en ny axel. Så nu ska vi bara smälla dit ny inredning också. Och putsa av taket och fixa det. Vi kommer nog jobba på med det här ganska snabbt. Så vi får ordning på det. Så
häng gärna med och följ kanalen så får ni också se hur det går med att byta väggar i en hästtransport. Ha det så länge. Ja, hej och välkomna till en ny dag. Vi håller fortfarande på med hästtransporten. Vi har tagit bort den delen, den står vid sidan. Den har jag börjat lossa. Men jag tänkte ta denna delen idag. Då får vi se hur det går. Det är ju ett elände, det är ju rostfria hoppnitar. De är lite kämpiga kan jag säga. Och borra bort. Ja, fick vi bort en i alla fall. Det är ett elände att få bort det. Jag har lite skärolja här, men tycker det hjälper inte speciellt mycket. Mer än att det kanske sparar borret. Sprutar på lite får vi se. Det ryker mest. Nej. Jag har varit och köpt ett sånt här multiverktyg eller en sån klinga till multiverktyget. Så jag tror jag går och hämtar den faktiskt. Prova och kapa bort den på baksidan. Får vi se hur det funkar. Ja, då har jag hämtat det här multiverktyget. Och den här klingan är för trä och spik. Jag är väldigt osäker på om den kommer att hålla för rostfritt. Men vi gör ett försök. Gör vi. Får vi se. Det kan ju inte gå sämre. Ja, det gick ju bra där uppe kan jag säga. Frågan är väl hur länge den här klingan håller. Men det återstår att se. Vi kör vidare. Ja, nej det funkar inte optimalt det heller. Men jag fick bort den här skivan i alla fall. Så nu har jag den och den skivan kvar, de stora. Och sen ska man börja med det roliga. Ska vi börja nymontera. Ja. Här kan man ju ta vinkelslipen på dem. Ja, sen vet jag att man ska ha skyddsglasögon på sig. Men det har jag inte just nu. Men jag kommer att fixa det. Jag går och hämtar det med en gång. Ja, nu har jag varit och hämtat skyddsglasögon och även hörselkåpor som ni såg. Det är bra. Och sen satte jag även på, jag köpte ett sånt huvud till där. Med titanium som ska vara starkare
Jag tror dock att det kommer att ges också faktiskt. Men vi prövar. Det andra gav ju upp efter 4-5 popnitar. Så vi testar. Men nu har jag ett par popnitar där. Och de tar vi med vinkelslipen helt enkelt. Och då fäller vi ner hörselkåporna. Så. Det var det. Då går vi på nästa skiva. Ja, då gick ju skivan av och mina glasögon gick sönder. Nu får vi köra utan glasögon, men var försiktiga, jag har inga mer. Jag har en nit kvar här uppe, så jag ska få slipa bort för det går inte att borra bort den. Så tror jag det ska räcka. Tar vi dånen och slår ut dem med dån och hammare. Får vi se om det går. Där gick det bra. Ja, det gick ju väldigt bra. Så vi bara... Här kom den. Har vi en kvar. Och där kom den. Det är något som håller den här borta. Ja, nu kör jag ju med den här titanhuvudet om man säger så. Frågan är hur länge det håller. Ja,
Ja. Det är någonting till som håller. Ja, jag får kolla vad det är som sitter. Någonting sitter här. Sen är skivan lös. Och håller bara det här framdelen på multiverktyget till de här skivorna så är jag fullt nöjd. För det är det jag ska ha dem till. Jag förstår inte varför man popnitar. När man kan skruva. Det finns hur fina skruv som helst. Och så använder man idiotiska rostfria popnitar. Som inte går att borra. Det går inte att göra någonting med dem. Men visst, de har hållit. Men väggen håller inte. Så nu fixar vi detta. Och så hoppas jag får loss den. Ja, ska vi se om inte den är loss här. Den satt i ett par... Jo, men. Här har vi den. Härligt. Jag vill ju inte skära sönder skivorna. Just för att jag vill ha måtten på dem så jag kan beställa nya. Så därför vill jag inte skära sönder dem i små bitar. Men nu har vi dem i hela bitar. Nu ska jag bära undan denna och så tar vi nästa. Ja, då tror jag har lossat den sista skivan också faktiskt. Ja, här var den. Perfekt. Då bär vi undan den. Och så ska jag bara fixa till själva ramen. Slipa lite, få bort lite rost och lite så. Och sen ska vi nyt med nya skivor. Det blir gott. Det är roligare att montera än att riva. Ja, då är alla gamla väggar borta. Härligt. Det som återstår nu är ju innan vi kan börja montera, det är ju att slipa till de här balkarna lite grann. Det är bara ytrost. Fjädrarna där får jag se. Jag ska slipa lite på dem. Eventuellt byter vi dem när vi ändå håller på. Men annars så är det rätt fint. Så nu är det bara att beställa nya formplyfer som vi kan ha till detta. Men det är inte alldeles lätt att få tag i faktiskt. Jag har pratat med vår trähandlare här i byn och han kan beställa, men de kostar ju 1800 kronor skivan. Så det är rätt dyra skivor. Det är ju 9 mm i denna. 12 har han hemma. Men jag vågar inte gå upp på 12 mm. För då ändrar jag ju vikten på transporten. Eller jag vågar inte gå upp till 12 som jag sa. Men de här är ju 9. Jag får se hur jag gör det. Det går att beställa hem. Annars har Hornbach i Helsingborg har det på lager. Men det är nästa bekymmer. Först ska vi slipa, men det blir inte idag. Utan det kommer lite senare. Idag orkar jag inte med.